Ja, nu tänkte jag vi skulle kika lite på hur man fjällar fisk utan att det skvätter. Står man utomhus så kan ju fjällen fara runt, men inne i köket så är det ju lite jobbigt när de smetar fast överallt. En abborre. Jag spolar upp lite mer vatten här. Vatten i ho, så att det täcker fisken. Sen är det ju inte alltid man har någon fin fiskfjällare, då kan man ju ta den här sidan på rivjärnet och använda som fjällare. Sen är det ju så att fisk är ju ganska halt, så ta någon liten handduk eller någon tygstycke eller vad som helst. Nu tar jag en liten wettextrasa och håll den i skärten. Sen tar man under vattenytan och så sätter man igång och jobbar. För att då blir det så att fjällen blir kvar under vattnet. Abborre är en av de tuffa fiskarna att fjälla. Ryggen så. Där lossnar så går det lätt. Det gäller att få loss de första fjällen så går det lätt. Och så snurrar man fisken lite. Vrider. Här ser det här har det börjat fjällas av och så går man framåt och buken. Sen när det gäller abborre ska man också tänka på att det är en väldigt vass strypfena. Så man passar på var man har fingrarna så man inte sticker sig. Man kan ju klippa av den innan om man vill. Säkra sig om att inte sticka sig. Då i hon här kan vi se att vi släpper ut vattnet. Ganska stora stadiga fjäll. Då ligger de i horn istället för ut runt om i köket. Och det är ju ganska tacksamt.